Okej, god morgon och välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det tisdag den 25 oktober, klockan är 10:30. Vi har lämnat av Louis hos mina föräldrar, för de ska ha honom i natt. Första gången vi sover utan honom. För vi ska på Joakim Lundells premiär av Feed. Ja, härligt. Så vi står på Statoil nu och Felix är inne och köper kurv och toast till mig. Och jag gjorde spraytan igår, så jag är mörk. Ni kommer se sen när Felix kommer, den jävla kontrast mot han. Men vi ska vara där 5:30 tror jag att premiären började, alltså sen minger runt. Och sen börjar filmen 6:30. Så vi tänker att vi vill checka in på hotellet runt 1. Gör oss klara där och sen går vi ut och äter med Kurup och Djur och hans tjej. Och sen går vi vidare till premiär. Så är planen nu i alla fall, men det kommer ju kunna ändras som sagt. Och jag har haft sån jävla beslutsångest kring kläder. Alltså så här, när jag tänker filmpremiär då tänker man ju klänning. Och att alla ska vara jättefinklädda och sånt där, för det ska vara röda mattan och fotografer. Så det är ju det. Liksom. Ja, kommer jag där. Nej, så jag har beställt en klänning från, jag vet inte vad man säger, Shane. Det som man inte ska handla ifrån, men det handlar jag ifrån ändå. Så det har jag beställt en klänning ifrån som var skitfin, en grön. Och backup har jag en, och som backup har jag en ribbad, brun, stickad, halvt långklänning. Asfin från Bubble Room. Så det är min backup om det inte passar med den gröna. För den gröna, den har liksom en arm. Och sen, ja ni fattar, en arm bara. Och går till knäna ungefär. Lite kortare, tight är den. Men jag tror att det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Och sen, jag är inte någon klackperson, utan jag kommer bara ha sneakers. Now we're going. Yes. Ja, yeah, så vi rullar. Oj. Oj. Där det finns exempel på att gäster... Nu är klockan 21. Vi har åkt förbi Västerås. Det är Jönköping. Det är 4 timmar tills du ska gå runt med 500 pers. Ja, det är 500 inbjudna. Härligt. Vi ska ju vara på Filmstaden på Hötorget, Sverige. Och då tittar vi när vi fick inbjudan hur många de tar in. Och det finns ju 2 stora biografer, bara den ena tar in 250 och den andra tar in strax över 500. Och igår fick vi reda på att det är den med 500 som vi ska in i. Ja. Vanligtvis när man går på bio är ju ett helvete. För det prasslas och det pratas och det skrattas. Och då är det kanske 30 pers. Precis. Nu är det 500. 500 pers och sen ska det vara godis och dricka på alla platser. Så alla kommer ha någonting att äta och dricka på. Så kommer låta. Alla tuggar samtidigt. Ja. Mums. Ja. Vi rullar på. Det finns idioter i trafiken. Fy fan alltså. Om det är 110 väg, då åker man ju alltid 110. Eller ja, minst. Normalt säger jag. Men om det kommer en bil med en släpvagn som ligger och kör 80 i högerfilen. Så ligger en bil bakom den. Då ska den köra om. Då kör den om i 85 typ. Och så kommer jag på farthållare i 110. Och så blinkar jag med helljusen åt honom för att den ska gasa. Då kör han om fortfarande lika sakta, sen när vi kör förbi han vill sitta på fucking fingret och så här i rutan. Nu hugger jag tillbaka. Ja. Ska plocka ner igen så ska jag äta på honom. Är han två bakom? Jag vet inte. Ja, men långt bakom.
Det värsta är att han var, såg ut att vara typ 50 år. Han hade glasögon. Han såg väl ingenting eller regn eller någonting. Stackare. Nej, det är inte stackare. Nej, jag såg inte när det hände. Men... nu är vi i smeten. Ja. Och nu är vi parkerat. Det tog exakt på pricken 3 timmar, alltså på minuten, tills vi är i smetens smet hemifrån. Det är rätt bra. Hemifrån. Så nu har vi parkerat på något jävla garage. Kom vi upp lite eller inte? Vi är ju på källar 2. På då menar du? Jag saknar inte... nej, jag saknar inte större städer. Nej. Jag har ju lärt dig att knyta skorna. Ja, men du ser på andra foten, den är knyten. Det var ju den där med. Ja, det märks direkt när man kommer och det... du sa ju själv att det är 5 filer. Det blir ju mycket att hålla koll på. Jag saknar inte Västeråsa. Nej. Men det är smidigt att ha allting på ett ställe såklart, men drag. Alltså det här är helt sjukt. Ja, och nu är vi ändå här en tisdag. Så det... mm. Vi ska på filmpremiär. Vad sa du? Nej, vi har åkt bil länge. Så det är... ja. Okej, nu måste jag göra det. För det här ser jag så glad om. Ja, då. Okej, ni får den utgraveringen. Ja, så. Då får ni premium på mig. Nej men. Tackar. Då kanske då har det ett premium. Eller hur? Ja. Det måste ni visa då. Ja. Och hörnet. Vi har havsutsikt. Titta! Wow! Yeah. Det första rummet vi har bra utsikt. Jävlar vad fint det var. Vad stort det var. Har vi dusch eller badkar? Vad fint! Nej men herregud! Mm. Det här är nog fan bäst hittills. Jaha. Jag kan bli fina bilder. Linjen.se. Nu kanske. Så det här är mitt förstahandsval på klänning. Nu har jag sminkat mig och lockat hår. Jag ska kamma lite. Men... som ni ser, det är en grön klänning, en arm. Så det är lite problem med BH när man ammar och andningsilägg. Men vi får hålla tummarna att det inte läcker igenom. Och klockan, vad kan den vara? Klockan är 3. Så jag tror att Adam och hans tjej är på väg hit. Och att vi ska gå ner och ta någonting i baren. Eller gå runt på några restaurang eller någonting. Tills det börjar. Är redo? Nej, då ska vi gå och dricka drinkar. Vi har ju bara hunnit med en öl och en grogg. Ja, halva groggen. Ja, vi ska dra i oss den innan vi går. Jag måste kolla här. Kom och visa vad vi matchar. Du har grön klänning, du har grön keps, gröna pjuks. Ja, yeah. Och så piqué i fuffens här. Ja, jag vet inte om det går fram i kameran. Jo, det gör det. Viktigt, smileys. Så nu ska vi ner och dricka drinkar. Adam! Är visst du? Den kommer här 4. Jaha. Så drar jag igen här. Fått spett ut den så jäkligt, annars däcker inte Bella. Mm.
stämmer år. Nu drar vi. Yep. Första gången här efter ja, jag druckit några cider efter alkohol. Men nu är det dags. Jävligt whisky. Det här skulle vara viol. Ja, vad det hörs på någonting. Viol. Godis. Den där blicken, det var det. Men det var god. Men det skulle vara gin. Jag tycker inte om gin, men det smakar inte så mycket. Så att det blir jobbigt. Testa det. Lite skummar. Men det var goda. Absolut. Shit, plånboksen är så fel. Jag kan inte sitta på den. Oj. Gutt med pannkakor. Man går på fin restaurang och så bara, du är den här pannkaksmenyn. Jaha. Jaha. Det ja. Spännande. Vi ser vi här. Vi Hallå? Vilket är det starkaste? Jag tror det där är alkoholfritt. Jag vet inte, det känns som det. Det är ju det där som är ju druckning. Ja. Ja, det räcker. Nej, jag behöver inte ha det. Där har vi. Det här är perfekt. Ja, det står drickor liksom på honom. Ja, nej, det är bara vissa som är reserverade. Ja, men vad ska vi sätta in? Där, Adam. Där. Längst fram. Längst fram. Jag har inte serverat, eller nej? Vad sa du? Är det gott? De är lite sega. Sega? Har du provat? Som de flesta vet så är det värsta jag vet att stå och hålla tal och prata, men jag får försöka överleva det här. Och jag vill bara tacka att ni är här först och främst. Det värmer så djupt i hjärtat. Jag vill tacka alla, jag tänker inte nämna några namn, skådespelare, praktikanter, på. Storstad. Yes. Vad har vi gjort? Nu är klockan, ja, syns inte, men klockan är 12. Vi har suttit på en irländsk pub tills nu med Felix och Kalle. Heter han så? Efter filmen. Men vi kan prata mer om filmen när vi kommer till hotellet, för nu är det mycket folk. Alltså jag har så mycket hårspray i mitt hår, så det är så jävla strävt. Men jag vet inte hur mycket sen jag fick filmat.
Men i alla fall, vi satt här nere i baren först och väntade på Adam och hans sambo, vad säger man? Ja, hans tjej i alla fall. Och så gick vi åt på Jensens, som är liksom rakt över gatan här. Och det första du sa nu kom in dit var att vi ska äta. Och vad sa du typ? Va? Vad sa du när vi gick in på Jensens? Ja, att vi ska äta och vi vill äta med lite tempo. Ja, vi ska äta med tempo. Jag tror vi kom dit vid typ så 5:30 och vi skulle vara på bion 5:30. Men maten var jättegod. Och så gick vi till bion. Och då var det insläpp. Det drog ut lite på tiden i alla fall. Men det vi alla tänkte på, det var inte jättemånga man kände igen. Så det hade varit kul att få alltså, haft en lista på alla som var där. Och kunna se på så sätt. För det var många som man inte kände igen alls. Sen kom vi in och fick band. Och kom upp till mingelgrejen. Där det fanns bubbel tänkte jag säga. Men det var inte. Det var äppelcider. Äppelsaft. Alkoholfri. Och snittar och piroger var det typ. Lite blandat. Och sen kom man in ett snäpp till. Och där fanns det en sån här fotovägg där vi tog några bilder. Så fanns det en fotograf som tog bilder där. Undrar vart de läggs ut. Och sen kom man in i biosalongen. Och där hade de ställt fram. Nej, innan biosalongen så fanns det en jävla massa popcorn. Hur jävla mycket som helst? Ja, det tog jag aldrig slut. Alltså det var en lång korridor fylld med popcorn. Det måste ha varit 500. Mm. Men det märktes att de hade stått där ett litet tag i alla fall. För de var lite sega. Så de har nog förberett det bra innan. Och sen kom vi in i biosalongen och där hade de... Det var säkert 10 rader, kan det ha varit det? Nej, jag vet inte. Men där var skyltar, det var reserverat. Och sen var det dricka på alla platser. Så vi satt oss ganska högt upp. I mitten typ, 12. Mm. Sen kom vi in och fick band. Och kom upp till mingelgrejen där det fanns bubbel tänkte jag säga, men det var inte. Det var äppelcider, äppelsaft, alkoholfri. Och snittar och piroger var det typ lite blandat. Och sen kom man in ett snäpp till och där fanns det en sån här fotovägg där vi tog några bilder. Så fanns det en fotograf som tog bilder där. Undrar vart de läggs ut. Och sen kom man in i biosalongen. Och där hade de ställt fram. Nej, innan biosalongen fanns det en jävla massa popcorn. Hur jävla mycket som helst? Ja, det tog jag aldrig slut. Alltså det var en lång korridor. Det måste ha varit 500. Mm. Men det märktes att de hade stått där ett litet tag i alla fall. För de var lite sega. Så de har nog förberett det bra innan. Och sen kom vi in i biosalongen och där hade de... Det var säkert 10 rader, kan det ha varit det? Nej, jag vet inte. Men där var skyltar, det var reserverat. Och sen var det dricka på alla platser. Så vi satt oss ganska högt upp. I mitten typ, 12. Mm. Och sen höll de tal. Eller halvt tal. Om att vi var där typ tacksamma för alla svart med av filmen. Och sen började filmen. Det var ett jävla applåderande. Ja, för i början så sa de den att man fick filma 5 minuter in för att inte spoila för mycket. Och då var det ju så alla som varit med i filmen som det brukar vara i alla filmer. Namnen. Och efter varje namn så klappade folk hela tiden och det visslades. Och det var inte så att det var en scen med namn, utan det var ju säkert 15 scener. Så det var ett jävla liv där inne. Men det var kul. Mm, det var en jävla upplevelse. Bella har fått sin bild också. Kan du lägga in den här i videon? Mm. Kan du lägga in den första också? Grejen var när jag var i Stockholm för
2016 kom vi fram till att det var. Så var jag med mamma och mina syskon. Och så gick vi på en jävla gata där. Så såg vi Jonteborg. Så skulle vi ta oss hem till. Och så träffade vi han idag igen och tog en likadan. Förutom att min syra inte var med. Fråga vad det var för jävla tomte. Ja, jag tänkte. Det var Elin. Som vi ser på bilden så står ju hon en bit ifrån. Ja. Vart är råk på mig? Så. Vad tycker du om filmen? Jag tycker att den är absolut sevärd. Och den var inte dålig på något vis. Nej. Tycker jag inte. Men utan att spoila. Så att, det hände ju grejer till slut va. Och det tyckte jag var skitbra. Mm. Alltså det kom en twist. Ja. Och efter den var det ännu bättre. Ja. Men jag är en sån som tycker om skräckfilmer och har växt upp med jättemycket skräckfilmer. Och du är inte jättemycket fan av skräckfilmer. Nej. Så därför blir det att jag automatiskt jämför det med de som jag sett innan. Och det går väl inte att jämföra med en nyproducerad svensk skräckfilm med storproducerarna i USA som gör skräckfilmer. Men nej, de var jättebra. Och konstigt att ha en svensk. Mm. Man tänkte inte på att den var svensk. Nej. Alltså man tänker så här, ja den är svensk, då är den dålig. Typ, ja, det är så man tänker. Förutfattad mening. Men det var den inte. Nej. Nej, den inte var bra. Och för att vara hans första film också. Ja. Som han gör. Really nice. All's nice. Go and watch it. Recommend, recommend. Yes. Det var så himla skönt. Mm. Får man stänga av den här kameran nu. Nu drar vi hemåt. Med renkött. Med renkött. Till Stockholm. Det räcker med en dag här. Ja. Det är för mycket fart. Man ser ju här. Stress. Det sjuka är, vad gör alla egentligen? Ja. Alla lallar runt. Ja, det är vi exakt. Ja. Så nu är klockan 5 och vi har precis kommit hem. Vi har hämtat Lilleman och Nala hos mina föräldrar. Och det har gått jättebra i natt. Men vi är på white noise på tvn för det är det enda hon kan somna till typ. Men jag vet inte vad mycket som sas. För vi åkte ju hem och vi tog svängen förbi Kumla. Eftersom Felix var tvungen att ha en släpkärra för han ska åka till Ogge imorgon och mappa bilen. Så det var en liten omväg. Men så nu kom vi hem och vi har inte ätit någonting sen vi åt på Pressbyrån vid 12 typ. Så ja, det var väl allt för den här videon. Den har varit väl lika rörig som alla andra videor. Men i alla fall, det är någonting. Så, tack för att du tittade. Så syns vi i nästa video.